Programmet presenteras av Pelle P. Inga tävlingar på Bermuda idag heller. Det betyder att vi får ännu en möjlighet att lyssna till ett härligt America's Cup-minne med Pelle Pettersson, som Magnus var en av dem som drog igång de svenska America's Cup-satsningarna. Ja, precis. Pelle stod ju bakom detta då tillsammans med Stellan Westerholm och Lars Wiklund. Och det var väl framförallt efter framgångarna med maxibåtar och att Pelle hade gjort så otroligt bra resultat på seglingsarenorna med VM-guld och OS-medaljer. Så att då vågade de satsa på detta och skulle då försöka köpa in sin första träningsbåt. Så att jag tänkte att vi skulle få lyssna lite på Pelles historier här om när de köpte den första båten. Och det höll på att sluta riktigt illa. Till följd av andra världskriget så blev det inga America Cup-seglingar förrän 1958, och då vann den amerikanska båten Columbia. Den båten inköpte vi sedermera 1975. Det var jag och mina kamrater Stellan Westerdahl och Lars Wiklund som åkte över till Newport, Kalifornien och inköpte den här jättefina båten, 12an Columbia. Den båten skeppades då hem till den landade i Helsingborg och skulle då seglas upp från Helsingborg till Kullavik där vi skulle ha vår hemmabas. Det blev en väldigt stormig segling och en 12a är inte riktigt lämpad för stormigt väder. Det öste in vatten, sjöarna slog över och två man öste med spänner oavbrutet, men vi kunde inte hålla undan. Så vi var tvungna att söka nödhamn i Varberg. Och det blev en äventyrlig insegling där mellan stenpirarna. Och med en 25 ton tung 12a och ingen motor, ingen tänder, så var det ett vågspel utan like. Men vi lyckades helskinnade komma i hamn där utan att krascha båten. Det hade ju varit lite genant. Sen seglade vi upp båten påföljande dag till Kullavik där vi påbörjade vår besättningsträning. Ja, Magnus, Pelle Pettersson har alltid haft sin bas i Kullavik och det var där man tränade. Hur såg upplägget ut på den här tiden? Går det att jämföra med dagens America's Cup-satsningar? Jag får säga att jag var förvånad när vi var hemma hos Pelle och gjorde den här intervjun, så fick vi gå igenom alla papper och alla böcker som Pelle har sparat, och ja, det var väldigt intressant att se hur strukturerat och egentligen en dag såg precis ut som den gör nu. Sen är det klart att man kanske tränar lite hårdare på gymmet, man gör lite andra saker nu, men i stora hela så såg en dag precis ut som den gör under dagens America's Cup. Mm. Imorgon är det inte heller några race här på Bermuda, ytterligare en tävlingsledig dag. Då ska ni få lyssna på mer minnen med Pelle Pettersson i nästa pre-sale. Och du är ändå ledigt idag. Jag hatar att bli blöd. Programmet presenteras av Pelle P.